Ja, kära vänner, då har vi kommit fram till den 22 dagen utav de 50 dagarna mellan påsk och pingst. Och jag ska börja med att läsa ifrån psalm 84. Det står så här i <hör> från vers 6. Saliga är de människor som har sin styrka i dig, de som har dina vägar i sitt hjärta. När de vandrar genom Tåredalen gör de den rik på källor, och höstregnet höljer den med välsignelser. Det går från kraft till kraft, det träder fram inför Gud på Sion. Ja, det var på Sion som Anden föll på pingstdagen i Apostlagärningarna 2. och Vi är på väg nu till Sion. Andligt talat alltså, vi är på väg för att få möta med Gud. Vi ber om en ny, ett nytt utgjutande av den heliga Ande över oss. Så det är den här resan nu, den andliga resan som vi är på väg eh, och, eh, under de här dagarna och går på. Så här står det alltså att saliga är de människor som har dina vägar i sitt hjärta. Och Det finns olika översättningar på den här versen. En del verser lyder att de som har vägarna till Sion i sitt hjärta. Det vill säga de som är på väg, de som strävar efter att få möta med Gud. Och Det är den längtan som vi ska ha i våra hjärtan när vi söker honom. För han vill komma över oss med välsignelser och det står att när de vandrar genom Tåredalen så gör de den rik på källor. Och det är de här tårarna som kommer att förlösa Guds välsignelser på ett speciellt sätt när vi söker honom. Vad är det för tårar? Ja, bland annat är det tårar när Guds kärlek rör vid våra hjärtan. För vi har talat om det här med att ge upp våra liv, att vi ska gå korsets väg. Och Det kan vi bara göra när vi låter Jesu kärlek, vår mästares kärlek till oss, besegra vår själviskhet. Så att vi kan ge upp våra liv för honom. Och Det var ju det här lärjungarna fick vara med om under de här 50 dagarna. Det som jag sagt tidigare, på den sista kvällen då de var tillsammans, så övergav de honom allesammans. Men vi kan ju läsa i Johannes evangelium vad som hade hänt innan dess. Därför Jesus hade sagt till dem, ni ska alla överge mig den här kvällen. Men låt oss läsa vad som står i Johannes kapitel 13. Jag ska läsa ifrån vers 3. Jesus visste att fadern hade gett allt i hans händer och att han hade utgått från Gud och skulle gå till Gud. Han reste sig från bordet, la av sig manteln och tog en linneduk och band den om sig. Sedan hällde han vatten i ett fat och började tvätta lärjungarnas fötter och torkade med linneduken som han hade bundit om sig. När han kom till Simon Petrus sa denne till honom, ”Herre, ska du tvätta mina fötter?” Jesus svarade, ”Vad jag gör förstår du inte nu, men längre fram ska du förstå det. Petrus sa, ”Aldrig någonsin ska du tvätta mina fötter.” Jesus svarade, ”Om jag inte tvättar dig har du ingen del i mig.” Simon Petrus här är inte bara mina fötter utan också mina händer och mitt huvud.” Jesus svarade, ”Den som har badat behöver sedan bara tvätta fötterna, han är helt och hållet ren. Så är också ni rena, dock inte alla.” Han visste vem som skulle förråda honom, därför sa han att inte alla var rena. När han nu hade tvättat deras fötter och tagit på sig manteln och lagt sig till bords igen, sa han till dem, ”Förstår ni vad jag har gjort med er? Ni kallar mig mästare och herre, och det är med rätta, ty det är jag. Om nu jag, er herre och mästare, har tvättat era fötter, är också ni skyldiga att tvätta varandras fötter. Ja, alltså, det var precis som Jesus sa här till Simon Petrus. Vad jag gör nu, det förstår inte du, men senare kommer du att förstå det. Och jag kan tänka mig att när Petrus hade förnekat honom tre gånger och gick ut och grät bittert, så kommer han ihåg sedan hur, vad som hade hänt. Jesus hade redan sagt att han skulle göra det, men ändå så hade han valt att som en tjänare tvätta hans fötter. Och den här kärleken måste ju ha överväldigat Simon Petrus på ett väldigt starkt sätt. Och när han sedan uppenbarar sig igen för lärjungarna, inte bara på påskdagen utan vid Genesarets sjö, så får han ju den här frågan då, Simon Petrus, älskar du mig mer än alla de andra? Tre gånger, lika många gånger som han hade förnekat honom, fick han den här frågan. Och Petrus blev till slut, Tredje gången så blev han upprörd varför han frågade det, men det var därför att han skulle få en bekräftelse utifrån Petrus egen mun på de tre gånger som han hade förnekat honom. Han fick en upprättelse på grund av Jesu kärlek. Och det är den här kärleken, vänner, som kan göra våra hjärtan mjuka och gör att vi vill lägga ner våra liv för hans fötter och lära känna honom i hans kärlek. Det är så vi kan ta vårt kors på oss för att hans uppståndelseliv ska också verka i oss. När vi är villiga att lägga ner våra egna liv. De är inget värda mot än att få lära känna han som är kärleken och som har gett sitt liv för oss ända in i döden. Så jag ber att under de här 50 dagarna, precis som lärjungarna hade en vandring med Mästaren under 40 dagar först, innan de gick in i övre salen, för att ägna sig helt åt bön innan Anden föll. Då de fick lära känna den här kärleken på ett djupare sätt utifrån deras misslyckanden. Så ber jag om att du ska få vara med om också att besegras utav hans kärlek, om du så vill, under de här dagarna, till dessa tårarna rinner. Av förkrosselse över att Gud älskar dig så oerhört mycket, trots synden, trots misslyckanden, trots allt det som har blivit så fel. Men när vi omvänder oss, för det var det Jesus sa till Petrus, när du en gång har omvänt dig, ångrat dig, och bett om förlåtelse, då ska du vara med och styrka dina bröder. För utifrån den förlåtelsen som du då får uppleva, så kan du förmedla den kärleken till andra. Vänner, det är den här kärlekens revolution som vi ska be om, att den får gå igenom våra liv på djupet. Så att vi kan få se en förvandling, inte bara av våra liv, utan alla de som vi kommer i beröring med. Därför för han är kärleken, han som har gett sitt liv ända in i döden för oss. Och det var ju det Paulus hade det här ropet inom sig, och jag vill lära känna honom. Den här kärleken, det är den som kommer att eh, be, besegra mig, och, och ge, så att jag kan ge upp mitt liv för att istället få hans nya liv. Så ska vi be om det tillsammans. Kära himmelske Far, vi tackar dig för att du har demonstrerat din kärlek till oss genom att låta din egen son eh, dö på korset för alla våra synder. Och Jag tackar dig för att du har visat också kärleken utifrån det som vi kan läsa om i ditt ord. Hur du förlät alla dina lärjungar för att de hade övergett dig. Herre, låt oss få lära känna den här kärleken som gör att våra hjärtan brister och att tårarna rinner när vi är på väg till Sion för att få möta med dig. Vi längtar så efter att bli förvandlade utav dig, i vår själviskhet och all egoism, allting som vi vill hålla kvar för oss själva. Herre, vi vill lära känna dig med den kärleken som du har. Låt den förvandla oss först, för att den sedan kan förvandla människor genom oss, runt omkring oss. Döp oss med din kärlek i den helige Ande. Vi längtar och vi är på väg under de här 50 dagarna för det här eh, mötet med dig på Sion. Vi tackar dig för att eh, du är med oss när vi söker dig, och när vi söker ditt hjärta och din kärlek under de här 50 dagarna. Vi ber om din välsignelse över varje bedjare och vi förväntar oss ett utgjutande av din heliga Ande, ett nytt dop av helig Ande, att vi ska få möta med dig på ett nytt sätt. Tack för att du hör våra böner, du ser vår längtan, du ser våra tårar. Låt din kärlek få förvandla oss på djupet, det ber jag i Jesu namn. Amen. Jag vill redan nu också annonsera att de tio sista dagarna före pingst så kommer vi att uppmuntra till, alltså från Kristi himmelsfärdsdagen den 21 maj, så fram till pingsten den 31 maj, så kommer vi att intensifiera bönen också med fasta. För att vi ska få vara med om att förlösa den heliga Ande över våra liv. Så det är vad vi längtar efter. Och jag ska avsluta här med att läsa också Jesaja 57. En vers som har talat till mig under de här dagarna som jag vet nu. Vi är ju redan inne på fjärde veckan nu, så snart har halva tiden gått. Det står ifrån vers 14 i Jesaja 57. Ta den här versen till dig. Man ska säga bana väg, bana, bana och bered väg. Ta bort stötestenarna från mitt folks Väg. Ja, det kan finnas den här hårdheten i våra hjärtan som måste röjas undan så att Gud kan få sin vilja fram med oss, så att hans väg kan gå igenom oss. Och så står det sen i vers 15, ty så säger den höge och upphöjde, han som tronar till evig tid och heter den Helige. Jag bor i det höga och heliga men också hos dem som är förkross, den som är förkrossad och har en ödmjuk ande för att ge liv åt det ödmjukas ande, för att ge liv åt det förkrossades hjärtan. Ta med dig den versen, låt oss be om det här verket av den heliga Ande i våra liv, att vi får ödmjuka, förkrossade hjärtan fyllda av Guds kärlek. Give us sing that I